Ja, och som sagt 54 000 per par på ett bröllop lägger man. Och nu är det ju bröllopstider och allting. Men mm. inte det vi ska fokusera på, hade vi tänkt, Marie. Nej. Utan vi ska fokusera på det du sa, ja. Just det, att rekordmånga skiljer sig. Och krisen sägs vara en orsak, men det kan ju också vara så enkelt att man inte tål varann längre. Nej. Och då är dagens fråga i fem tycker till: ska du skilja dig i sommar? Ja, eller i vår. Så ring. Ja eller nej. God morgon, är rivstart. Tjena, tjena, och Jonas här. Hallå Jonas. Tjena. Ja, jag väljer att vara anonym då, va. Men jag funderar ju på att säga upp det här. Alltså du gör det? Så du går i de tankarna? Oj, oj, oj. Okej, men jag menar, du gick ut med namn först och sen säger du att du är anonym. Oj. Aj. Här, det var ju olyckligt. Nu kom han på vad han hade gjort. Det var olyckligt. Men vi får ju sätta honom på ja här. Ja, absolut. Aj. Det var hemskt. Hur fortsätter vi efter det här? Ja, ändå vitt. Vi får dra ett streck över detta. Jag måste pudra om mig. Ja, jag tycker det var bra. Jag kopplar in igen här. Det är rivstart, god morgon. God morgon på er. Hej. Jag heter Sonny, men jag vill vara anonym. Ja, det går det. Jag har inga planer på skicka. Nej. Okej. Okay. Så du skriker om det. 3-1 står det. Ja, okay. Det är bra. Tack. Ha det gott. Hej.